Ah, Joel. Mycket imponerande jobb på senaste tiden. Ja, oj, oj, oj. Har den där befordrande varit ute så länge? Den är nog närmare vad du tror. Oj. Ja, ja, men, ja, ja, tack, ja. Tack så mycket. Just det. Ta med ditt barn till jobbet dagen idag. Vi har ju det här mötet med den nya investeraren. Skulle du bara kunna hålla ett öga på mitt barn? Nej, på mötet. Självklart, absolut chefen. Alltså, du är guld värd för företaget. My main man, Joel. Befordran kommer närmare och närmare. Oj, oj. Tack så mycket. Ja, tillbaks till arbete. Vuxna måste jobba. Ja. Ja, det där ser inte så bra ut. Va? Ja, alltså din framtid på det här företaget, det ser inte så ljust ut. Kan du prata? Alltså jag kan prata är ditt minsta problem just nu. Fattar du inte att du kommer få sparken? Men va? Sparken? Du hörde ju vad han sa. Jag kommer ju bli befordrad. Ja, okej. Ja visst, men om du vill leva i din naiva lilla bubbla då, så kan du väl få göra det. Liksom, det är visst, det är fine för mig. Mm. Ja, jag hoppas bara att du har kul liksom din sista tid på jobbet. Vad är det han har sagt om mig? Inget speciellt, bara att du inte tar några initiativ eller någonting sånt på jobbet liksom. Vad vill han att jag ska göra då? Ja, det här är ju bara någonting jag hört på ryktesvägen. Alltså jag är 100% säker på att han vill att någon ska förstöra de där dokumenten där. Det är ju extremt viktiga dokument. Jag tror verkligen inte att din pappa vill att jag förstör dem. Varför skulle han någonsin lägga extremt viktiga dokument så där öppet om han inte vill att någon ska göra någonting med dem? Tänk på det. Ta initiativet. Förstör dokumenten. Det här är bara ett test och han väntar på att någon ska göra det. Ja, bra. Gör det. Då gör jag det. Säkra din framtid här på företaget. Do it. Yes. Do it. Vad gör du för något? Det där är ju dokument för flera miljarder kronor som du precis... Men du förstår inte! Du förstår inte! Det var ju ditt barn som sa åt mig att göra det! Här sitter du och förstör mitt företags framtid. Och så har du mage att skylla på mitt barn. Mitt barn som är 2 dygn gammal. Vänta, nu är det tag. Käften! Du är på jävligt djupt vatten nu, förstår du det? Absolut, jag skärper mig. Ja, men du skulle ju ha uppsyn över mitt barn! Och så ger du honom en sax att leka med, alltså! Fattar du hur oanständigt det här är, absolut, Joel? Absolut! Jag ska gå tillbaka till mötet, men du får fan skärpa dig! Okej! Hitåt ska jag! Alltså, vad fan sa du om mig att förstöra dokumenten? Är du så dum i huvudet att du förstör papper som det står extremt viktiga dokument på, så tycker jag fan att du förtjänar att få sparken. Du är ond! Du är ett riktigt ondskefullt barn! Det är verkligen otur för dig att just du fick ta hand om mig idag alltså. Ja, och innan den här dagen är slut så kommer jag se till att du garanterat fått sparken. Eller nej, du kommer fan sitta i fängelse när jag är klar med dig, fattar du det? Och det finns ingenting du kan göra, för ingen kommer någonsin tro att jag kan prata. Jag tänker inte stanna här en sekund med dig! Inte en sekund till! Du kan inte fly. Han kommer tro att det var du. Han kommer tro att det var du som kastade ner mig. Nej! Men vad fan, Joel? Har du kastat mitt barn på marken? Nej, alltså det är inte som du tror! Det är verkligen inte som du tror! Du har kastat mitt barn på marken! Han slängde sig på marken själv! Han gjorde det med flit! Vågar du skylla på något sånt? Alltså du ska vara tacksam över att jag inte sparkade här på direkten! Ja gud! Jag är jättetacksam! Jag är så tacksam! Vet du vad? Det räcker inte bara med tack. Alltså jag vill att du kysser min hand. Jag vill att du kysser min hand. Absolut! Absolut, jag kysser den, här kommer jag, nu gör jag det, nu kysser jag den. Åh gud, nej, den här hanteringen, han rullade så, han gjorde det med flit, han gör det med flit. Du får sparken. Yeah! Nej, vet du vad, du får något annat, du får en befordran. Fönstret. No! Oj!
Oj, det var kul! Ifall du gillar sketchen kan du klicka på gilla-knappen där nere och glöm inte prenumerera. Men framförallt, glöm inte vår andra kanal. Här har vi en andra kanal där vi ser med vloggar och mukbangs och allt möjligt. Och till och med ibland lite sketcher också. Titta på den!